Så kommentera vad ni tycker jag ska göra så jag kanske kan göra det. Det kan ju bli jättekul för er! Yo! Hur är läget? Innan vi börjar den här vloggen eller nu vad det kan bli, jag har faktiskt ingen aning. Men jag tänkte att vi ska ändå filma för att göra någonting ute i dagen. Så om ni inte har prenumererat än så prenumerera där nedanför. Glöm inte att trycka på den här lilla ringklockan. För annars kommer ni inte få reda på när jag lägger ut nytt. Och det blir ju jävligt tragiskt. Så istället för att dra ut på det här att vi springer runt i lägenheten och ser allmänt konstigt ut så springer vi lite baby. You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different and you must be kidding. Think you're gonna hit it but you just don't get it. Vilken gullig mössa du har på dig. Tack. Känn, va? Okay, stop copying me. Stop copying me! Jag ser ut som en liten nini-fjortis. Ja, med din lilla mössa och lilla, lilla tofs. Ja. Men det gör inget. You're responsible, too many obstacles. You gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you... Ja, det där gick ju snabbt. Ja, det gjorde det verkligen. Men vi köpte en grej som ni kommer få se i en challenge. Yay! Sådär, nu är vi i stan för att vi ska göra någonting. Vi ska inte göra ett skit. Det vet inte vad. Nej, vi ska bara gå i lite butik och se om vi kan hitta någonting kul. Bedriva tiden på en fin fredag. Det regnar inte längre nu i alla fall. Nej, det är skönt. Ja. Okej, Buttricks hade ju ingenting. Nej. Nej, vi har ju redan köpt allting där. Ja. Så vad vill du nu? In på Kubus. Ja, ska du kolla kläder? Kanske. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna take it? Älskling? Ja. Som vill jag ha. Men det är ju tjejernas. Nej, men det är en kille som håller den på sig där. Jag vill ha en sån i alla fall. Sen någon gång. Hej. Hej. Kolla, jag köpte något. Jag vet inte, du sa till mig. Det vet jag ju redan. Nice, ni får se sen. Nu är vi inne på H&M. Och hon springer mellan allting för att hitta någonting. Det var inte jag. Yo, that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose. Yeah. Thinking that I'm too pop. Yeah. Getting caught with a few thoughts. Cause I'm too to lost. Off. Speakers can't even handle me. Give it what I got. Nobody's gonna drain my energy. And I will never stop. I'm motivated by enemies. Setting up shop. So, so då har vi städat. Hon har sminkat sig lite sånt, jag plockade undan dammsög som ni såg. Som vi kan liksom leva lite, alltså det är så jävla störande när det är så här smågrejer lite överallt. Det ser bara stökigt ut, men nu ser det ganska mycket bättre ut. Innan idag så var vi på Kubus och då sa jag att jag vill ha en grej från dig. Som jag tyckte var cool. Så du köpte ju den. Den är jävligt snygg. Så jag tänkte att ni skulle få se den på såklart. Så om du håller kameran exakt här. Snart efter du har... kletat in dina händer. Backar vi lite såhär. Okej, ni vet redan vilket det är. Men nu kör vi. Sådär ja! Värsta juletiderna. Kolla in. Ja, den har en sån. Dit dit. Ja, fast den piper inte. Du får lägga in ljudeffekt. Okej. Det passar dock inte med rosa under. Nej, men det är skitsamma. Det ska ju ändå vara vitt. Så här har vi liksom juleoutfiten då. Så när man trycker så liksom piper det. Nej, det gör inte det. Det är bara sound effects. Men jag tyckte den här var skitsnygg. Ganska barnslig, men det gör ingenting. Så den har en sån här cool mössa. Och den köpte du förra året? Ja, men det här är den coolaste outfiten. Jag köpte på vanlig neutral stickad tröja. Ja. Jag kanske också borde införskaffa en sån här. Va? Jag kanske också borde införskaffa en sån här så vi kan vara fulgulliga tillsammans. Ja, det tycker jag. Jag gör det när det börjar närma sig jul. Ja, det hoppas jag. Men ni kan ju kommentera den under vad ni tyckte om den här fjöntiga outfiten. Jag tyckte den är asball. Om ni kommit så här långt in så glöm inte att trycka på prenumerera. Och nu för tiden så har jag liksom märkt att visningarna liksom går neråt. De har liksom gjort någonting så ni inte får notifikationer när jag lägger ut. Så tryck på ringklockan nu. Jag pausar klippet nu. Jingle all the way,
Ni som inte vet vad jag menar med ringklocka, det är den där ringklockan. Så tryck på den, så får ni veta när jag lägger ut. Så när ni ändå är igång kan ni följa de här två personerna. De är toppen. Så hoppas jag ni har tryckt på den så ni liksom får veta när jag lägger ut. För det är ju roligare när folk kollar på det man har gjort liksom. Lipsyl. Lipsyl. Va? Lipsyl. Nej, Lipsyl. Ja, den heter Lipsyl, men man säger ju Lipsyl. Ja, det gör man. Nej, nu åker den här jävla mössan av i alla fall. Nu tar vi kepsen. Skate en TV och jultema. Mycket bättre. Jag tänkte så här, vi har liksom ingenting att göra. Så för att göra det lite roligare så tänker jag sätta på mig det här hundarspannet. Ni som har kollat på den här kanalen innan vet ju om att vi gjorde en challenge med Jeepson när vi hade sån här hundarspans elchockshalsband. Vad fan heter de? Shock collar heter de. Sånt. Ja, men vi tänkte att jag sätter på mig det. Vi ska se hur långt liksom det räcker. För att det är liksom mer man ska plåga en hund när den springer iväg. Och såna grejer och skäller och sånt. Så vi tänkte att vi sätter den på mig. Djurplågeri är ingenting du är för. Nej, det är jag inte. Jag gillar hundar. Jag tänker inte plåga hundar. Men vi ska testa på mig. Se, så här, jag går upp och pratar med er. Och hon säpar mig lite då och då. Så ser vi hur långt den räcker. Men jag sätter fram den nu. Och så sätter jag på mig den. Och så ser vi därefter. Sådär ja. Sådär ja. Nu har vi satt på den. Den är på. Om du trycker på den här ringklockan. Så hör ni att den är på. Den är kopplad till den. Utan tvekan. Det är hemskt, man vet aldrig vad som händer. Men vi ska i alla fall göra ett test nu och se hur långt den räcker. Men ja, det här är ingenting. Nej, det gör du inte. Alltså varje gång du säger det så går det en stöt igenom min kropp. Som så här. Förbereder dig på smärta. Det här är ingenting som rekommenderas för hundar. Det här är bara plågeri. Men det här är plågeri för människor med. Men det är lite så här acceptabelt för nu väljer jag det själv. Vi inleder testet nu med att prata om kanalen. Som ni vet så kommer jag liksom införa Conny testar. Åh gud. Och när det innefattar ju då att ni ska kommentera vad ni tycker att jag ska göra för att olika tester. Och där är min studielampa så att ni ser vad jag gör. Och där. Åh gud, jag trodde inte den kom. Men ja, ni kommenterar vad ni tycker jag ska testa. Och nu är vi ganska långt ifrån henne. Åh, det räckte fan till mig hit. Åh, herregud. Så kommentera vad ni tycker jag ska göra så jag kanske kan göra det. Det kan ju bli jättekul för er att veta vad som händer. Nu går vi in i vårt sovrum. Och jag tror du inte räcker hit tydligen, ja. Det gör den. Åh, herregud. Alltså, det här är svettigt. Men ja, jag tycker vi avslutar den här tävlingen. Nej, testet här. För där är hemskt. Så, åh, nej, jag går inte. Åh, herregud. Åh, det är ju hemskt. Åh, har jag märken? Nej, det har jag nog inte. Vad fan garvar du åt? Vill du testa då? Nej, testa. Nej, jag gör det inte. Gör det? Nej, det gör skitont. Testa på armen då. Nej, men det vet jag också gör ont. Jag har redan testat den där 100 gånger, jag vill inte. Nej, okej. Alltså, det här är ju inte jättelångt, men det är ändå en bra bit för den lilla grejen. Och som ni ser så har man ju fått små märken här. Men jag tror det är för att, ja, den satt emot, verkligen. Ja, men det jag försökt säga i alla fall, det är att vi har infört en ny grej, Conny testar. Eller Skating TV testar, ni får välja själv vad det ska kallas. Men i alla fall, ni kommenterar idéer. För att jag har inga idéer själv tydligen. Så vi kanske kan göra en liten så här grej utav allting. Gör det mer intressant, mer sjukt. Det är fantasin som sätter gränserna på det här nu. Jag tänkte på en grej. Ja. Du köpte ju ett spel nyligen. Ja. Vad var det för spel? Need for Speed. Ja. Så jag tänkte att de som kanske inte har köpt spelet. Mm-hmm. Och som också vill ha ett B-spel så som du ville ha. Ja. Vad är din så här slutdom? Vad tyckte du om spelet i sig? Helt okej. Men jag trodde dock att det skulle vara lite roligare. För att alltså, du får liksom uppdrag som du ska göra. Så du åker från punkt A till punkt B. Men så när du väl kommer till punkt B så har du ett uppdrag där. Så du kanske ska racea mot 5 andra och du måste komma etta, alltså liksom så. Och ju högre upp du kommer, alltså etta plats, ju mer pengar får du. Ju bättre grejer kan du köpa till bilen. Men sen så är det du åker bara fram och tillbaka, fram och tillbaka, fram och tillbaka. För att göra uppdragen. Så det blir lite tråkigt, alltså det blir... Vad ska man säga, det blir enformigt. Men det är också ändå rätt kul. Så vad är domen? Från
Från 1 till 5. 1 till 10. 1 till 10. En sexa. Ja, så pass. Du är med en 5. Ja, där är det, har du helt rätt i. Så jag kan räkna också. Ja, det kan jag. Men med det sagt så köp din fall om vill ha ett spel. Det verkar kul för henne. Det är en bra tidsfördriv. Ja. Och jag tänkte så här, för att matcha tröjan och vänta. Och mössan såklart. Så tänkte jag att jag skulle göra en liten rosa panten här, va? Du förstör min nys. Jaha. Du förstörde min film. Då är det jämt. Som sagt. För att den här tröjan ska matcha och luvan. Så tänkte jag att vi skulle göra en rosa panten. Och till det behöver du en mixer. Du behöver vodka. Du behöver likören. Eller ja, du behöver inte den egentligen. Men det kan vara gott att ha. Sen behöver du den här. Grenadine. Din. Någonting. Drink mixer. Och sen lite mjölk. Och på tanke på Evelina tror att hon är laktos. Hon är laktos. Så får det bli laktosfri mjölk. Så vi börjar med lite vodka. Och på tanke på att jag inte orkar mäta. Så mäter vi på ögonmått. Det är väl säkert bra. Sen tar vi lite likör. Ingen aning hur mycket. Men det blir säkert jättebra. Kom igen. Det här är jättesvårt med en hand. Och sen tar vi lite... Så här. Lite till. Det blir nog bra. Så. Och sen tar vi lite mjölk. Det blir nog bra. Och sen mixar vi skiten. Tar vi locket. Och där är den. Och så trycker vi fast. Och så kör vi. Skulle jag haft i sig kanske. Och för det så behöver vi glas. Oj, jäkla, herregud. Så vi tar in... Vi tar sånt här glas. Och sen ställer vi glaset där. Drar vi fram den. Jag behöver två händer för det här. Så där. Åh, herregud. Och sen så häller vi upp det. Och klumpar. Och sådär, då ska vi se om det är nedgått. Om den är gott, om den är god heter det. Jag vet inte vad jag säger. Ja, det var helt okej. Helt okej. Mm. Så ja, det var väl den här vloggen. Ljug inte. Jag ljuger aldrig. Jag pratar bara lite osanning. Vi ska äta mat, ska köpa godis. Du ska köpa godis, du ska köpa glass. Nej, det ska okay. Ja, så nu ska jag redigera denna som ni ser. Nu. Fan vad gud. Jag gäspade. Ja, vi hörde det Tarsan. Så ni får det bäst i nästa video. Kanske blir en challenge. Vem vet. Men ni får det skitbra tills nästa gång. Så ses vi i nästa video. Peace out!